Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Chemquiz. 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 Okej, är du redo? Nej. Jag har 19 frågor. 19 frågor. Oh my god. Frågor om barn. Frågor om barn. Är det, bör jag ha alla rätt? Förväntar du det av mig? Nej. Jag kommer sättas på test nu här. På riktigt. Vera har 19 stycken frågor. Och vi ska se om jag kan svara rätt på alla dem. Om jag inte gör det, då är jag inte fadern till barnet. Eller jag menar, då gör inte någonting heller. Kan du, men du kan, är det superenkla frågor? Nej, jag kunde inte alla. Bra. 1, 2, 3. Yes. Vad väger en bebis vid födseln? Genomsnittligen. Ja, men cirkus 3500 gram skulle jag säga. Det är fel. Bra. 3,4. Det var väldigt nära. Vuxna människor har 206 stycken ben i kroppen. Hur många har ett nyfött barn? Och du kan få alternativ här. Jag vet att det är fler. Vill du ha alternativ? Ja. Är det 100, 250 eller 300? En vuxen hade 200. 206. Jag vet att det är fler, för det är ben som inte har växt ihop ännu. Och när de kommer ut så ska de ju vara lite mer formbara. Så att därför är benen mjukare. Tror jag. 260 då? 250. Okej, vi säger 250. Okej, det var fel. 300. Jag tror till och med att det var 301 eller något sånt där. Vilket vitamin är barn ska få extra av under de två första levnadsåren? Inga alternativ här. Nej, man brukar ge dem ett litet tillskott. En liten sked med. C-vitamin. Det var fel. D-vitamin. Alla fel hittills. Perfekt. Vilket av följande livsmedel bör man inte ge till ett barn under ett år? Är det honung, är det kiwi eller pumpa? Det här kan vara bra information för mig. Säkert honung. Vad är ditt slutgiltiga svar? Honung. Rätt! Woo! Hur mycket pengar lägger man på blöjor per månad? Ungefär nu, antar jag. Det kan börja med. Finns det något alternativ här? Nej. Men du får rätt om du säger plus minus 50. Får du rätt. Plus minus 50 kronor? Ja. Det är ändå tajt. Vadå? Jag hade typ tänkt till säga 2000 spänn. Per månad? Jag har ingen aning om hur mycket blöjor kostar. Vad kostar ett paket blöjor ungefär? Ingen aning. 150 spänn då? Ja, jag tror det. Och hur många är det ett paket? 20? 40? Aj, aj, aj. Kanske. Låt säga 450 spänn. Du får rätt för det. 500 spänn. Vad kallas barnets första bajs? Bäck. Ja. Det är supersvart och det är segt som sirap. I vilken vecka kan man som tidigast se barnets kön genom ultraljud? Jag trodde du skulle säga bara... Jag trodde det var efterfödselfråga här bara. Vecka 18. Okej. Okay. I vecka 14. Vilken besviken... Men jag tyckte jag hjälpte. I vecka 14 kan man som tidigast se på ett ultraljud. Men man gör ju rutinultraljudet i vecka 19 typ. Och då kan man ju se. Ja, men det visste jag om. Ja. Vid vilken ålder bör barn ha fått alla sina mjölktänder? De bör ha en stor käft med tänder när de är 4 år. Annars är det konstigt. Ja, det är 3 år. Men vad tar vi? Är det jättesvåra frågor? Nej, men... Jag vet inte. Jag hade inte heller kunnat sådär. 3 år ska de ha alla sina tänder. Fy fan vad jag har ju fel på varenda... Vad står BVC för? Barnavårdscentral. Ja. Hur många timmar per dygn sover ett nyfött barn? Nu finns det alternativ. Är det 10-13 timmar? 15-17 timmar? Eller 12-15 timmar? 15-17 timmar. Du tror det? Ja. Det är rätt. När får bebisar ta sin första smak på riktig mat? Alltså 12. En smak bara. 12 månader. Gud vad ledsen nu blir nu. När de får nappflaska. Nej, alltså när kan hon få smaka på banan? Första gången. Ja, men... Bara så här. 6 månader. 4 månader.
Vid vilken ålder brukar barn lära sig gå? Är det 9 månader, 12 månader eller 14 månader? Ett år sen. Så 12? 12 månader. Bra. Det var rätt. Mm. Hur ofta kissar en nyfödd bebis? Jag kan ge dig alternativ här. Kan jag göra det? Gärna. Jag ska försöka se på dig när du säger rätt svar. Jag måste komma på innan. Varje kvart? Var 20 minut? Eller var 30 minut? Var 30 minut. Fel. Var 20 minut. Yes. Ja, men det är så... Alltså, förlåt. Ja, men det som är problemet här är att... Jag kan inte svara. Det är nummer ett. Och sen så är jag ju liksom... Jag är ju väldigt nära alla svar. Ja, men du har fel. Så. Hur många blöjor använder en genomsnittlig bebis? En genomsnittlig bebis? Kan man säga en genomsnittlig bebis? Hur många blöjor använder en genomsnittlig bebis per år? Ska jag ge alternativ? Men... Jag vet ju att i början så använder ju, alltså nyfödding, man kan byta 20 gånger. Men då ja. Ja. Men det är okej, man chansar bara och så kan jag ge, du får rätt plus minus 500. 3000 blöjor. Ja, det var jättebra gissat. 2700. Vad vägde den tyngsta bebisen som någonsin fötts och överlevt? 8 kilo. 10,2 kilo. Oh, jävulen! Jag känner att jag tog i det. Vilket sinne är det minst utvecklade hos en nyfödd? Är det hörsel, syn eller smak? Syn. Bra. Ungefär hur mycket kostar ett barn under det första året? Det är taget från Swedbank. Jag vet, det är ju nog inte lika för alla, men så här grundkostnaderna liksom. 20 000. Nej, skämtar du? 30. 42 000. I cannot trust you anymore. Det är två frågor kvar. Ja. Vad är genomsnittsåldern på förstagångsföräldrar i Stockholm? 30. Du får rätt för det. Det är 32. Thank you. Oh! Men det var fel. Spädbarn är när sylta. Det vet du. Ja. Hur långt kan de se i början? 30 cm. Du får alternativ. 20 cm. Ja. Bra! Jag visste att det var fel när du sa sådär. Okej, okay, nu ska jag räkna ihop det här. Jag får ihop det till 4 rätt. Jag borde ha tagit 20 frågor. Okej, okay, ska jag hitta på en då, så att det blir jämnt? Nej, jag vill inte ha några fler frågor som jag svarar fel på. Vad är det vanligaste namnet på flickor som föds? Ja. Alice. Okej, bra. Tack. Okej. Okay. Fråga nummer 20 fick du alltså. All right. Oh. 2 3 8 9 10 11. Det är 12 av 20. Fel. Där är den. Vi var på ultraljud i torsdags. För att de var rädda att barnet var för litet. Men då fick vi reda på att magen blir lite mindre när huvudet placerar sig längre ner. Och den vägde 3 kilo. 3 kilo prick. Ja. Och det var... Yes! Inga. Yes! Det verkar vara bra. Yes! Hon mår töppen. Tack för att ni tittade. Och grattis till min bror och Alice som fick barn för en vecka sedan. Ja, just det. Precis samma 24 timmar efter gravidplåtningen. Yes. Så mysigt. Snart kommer en kusin. Mm. Tack för att ni kolla. Om vi nästa gång kanske vi ses med en liten bebis. Man vet aldrig. Okej, puss.